Hej! Idag ska vi spela en låt som heter Jag är en liten kanin. Och för att göra det kul så ska vi spela den i alla 12 tonarterna. Det fina med det är att då slipper vi också öva skalor idag. Då kan vi bara spela kaninlåten i alla 12 tonarter. Vi kommer börja i C-dur för tenorsaxar, klarinetter, trumpeter och så vidare. Och då börjar vi på tonen G. Låten går i C-dur, men tonen G är det för de instrumenten. Om vi spelar altsax så börjar vi istället på tonen D. Och den går i G-dur, så ett kors för tecken. Om vi spelar flöjt eller piano eller fiol eller något annat tramsigt instrument så börjar vi på tonen F. Och den går i B-dur. Vi kommer spela alla 12 efter varandra. Vi kommer höja ett halvt tonsteg varje gång. Och jag kommer spela varje version 2 gånger. Så först en rubato-version så vi hittar tonerna. Och sen en version i tempo. Om ni har problem med någon, vilket jag gissar att ni kommer ha problem kanske med en eller två tonarter, så hoppa över den. Eller gör så gott ni kan, men fortsätt spela. Spela igenom hela videon när ni väl har börjat. Då börjar vi.